I den här tredje lektionen tänkte jag vi skulle ta och titta på de inbyggda hjälpmedlen i en iPad. Det är ju så att det finns både hjälpmedel för de som har läs- och skrivsvårigheter och de som har svårt att se och även de som har någon form av hörselproblem. De här hjälpmedlen kommer man åt under inställningar, och om man scrollar ner här så har man något som heter hjälpmedel, och om vi klickar där då så ser vi de här alternativen som finns för hjälpmedel. Och det jag tänkte vi skulle titta på i den här lektionen och nästkommande lektion, det är skärmläsarprogrammet VoiceOver. Det är precis som i en dator, att det är ett fullständigt skärmläsarprogram som återger allt i princip på skärmen. Och om jag då klickar på VoiceOver här så har jag då möjlighet att aktivera det högst här upp. Och som ni ser här nere så kan jag också justera hastigheten på den. Det där får ni ju ställa in allt eftersom hur ni är vana med talsyntes. Ju vanare man är vid en talsyntes, desto fortare eller högre hastighet har man. Men jag startar VoiceOver här. VoiceOver på. Och som ni hörde där då så bekräftar den att VoiceOver är på. Jag tar den här multitask-tjänsten och med fem fingrar drar ihop inställningar så jag kommer till hemskärmen direkt. Tryck snabbt två gånger för att öppna. Och här kan jag då förflytta mig på hemskärmen och få det uppläst exakt vilket objekt jag har markerat. Klocka, anteckningar, App Store, ett iTunes, App Game Center, inställningar, tidningskioskmapp, kalender, onsdag 3 juli. Tryck snabbt två gånger för att öppna. Och då kan jag ta kalendern där till exempel. Kalender, 0. Och jag hade ingenting i kalendern, så jag tar fem fingrar och nyper med dem. På vänster sida. Meddelande. Tillbaka här igen. Tryck snabbt två gånger för att öppna. Och precis som jag får allting återgivet här på hemskärmen så kan jag också då gå ut på exempelvis internet. Dock, Safari. Tryck snabbt två gånger för att öppna. Och till skillnad från och när man inte har det här hjälpmedelsprogrammet igång så är det ju bara ett klick. Men med VoiceOver är det två klick för att öppna den här appen. Safari, vad är JPG? Och här har vi då Göteborgs stads hemsida. Och på det här sättet, genom att föra fingret över skärmen här, så kan jag då få det uppläst för mig. Sommarunderhållningens program. Närmare 150 kulturupplevelser med fri entré med turist i Göteborg. Länk. Bild. Lediga. Styrande dokument. Länk. Sommarlovsaktiviteter. Sommarunderhållningens program. Närmare 150 kulturupplevelser. Det låter ju intressant. Till allt. Länk. Hoppa till innehåll. Sommarunderhållningens program. Närmare 150 kulturupplevelser med fri entré till allt. Rubriknivå 1. Riktmärkets början. Om jag vill stoppa talet så trycker jag med två fingrar på skärmen och får då talet att stanna. Här är den sköna sommarunderhållningen. Där tryckte jag med två fingrar och talet stannade. Och vill jag då fortsätta så för jag bara fingret neråt. Här är den sköna sommarunderhållningen. Gemenskap och närmare 150 kulturupplevelser med fri entré till allt under årets ljusaste månader. Det är vad sommarunderhållningen ger göteborgarna sedan 1946. Om jag nu
tar fem fingrar och nyper med dem. Högst upp i mitten. Hela skärmen. Så kommer jag till hemskärmen igen här. Det kan ju vara så att man har många ikoner eller många appar på sin hemskärm. Och man kanske inte vet riktigt var de ligger på skärmen. Då finns det någonting som heter objektväljare. Så om jag klickar eller knackar tre gånger med två fingrar på skärmen. Kontakter. Så får jag upp den här objektväljaren. Och om jag nu är lite nyfiken på var ikonen bilder finns någonstans på skärmen, så kan jag markera där. Högst upp i mitten. Miniatyrens bredd. Och då får jag reda på att den fanns högst upp i mitten. Bilder. Tryck snabbt två gånger för att öppna. Och om jag då klickar på den i listan där, så är den då markerad. Och då behöver jag bara dubbelklicka här med ett finger för att få upp bilderna. Det här kan ju förstås verka väldigt främmande och konstigt om man inte har använt sig av talsyntes tidigare, och kanske framförallt om man inte använt något skärmläsarprogram. Men då finns det en väldigt bra funktion under inställningar. Inställningar. Och allmänt hjälpmedel, och under voiceover. Så finns det någonting som heter voiceover träning. Voiceover träning. Knapp. Dubbelklickar jag på den. Voiceover träning. Rubrik. Här kan jag alltså träna olika gester just för när jag har igång skärmläsarprogrammet. Så om jag trycker med ett finger här. Markera objektet under fingret. Tryck snabbt två gånger med två fingrar. Startar eller stoppar den nuvarande aktiviteten. Exempel. Startar eller stoppar uppspelning av musik eller video. Trycker jag med tre fingrar. Tryck snabbt två gånger med tre fingrar. Slå på eller ta. Om jag drar med tre fingrar ifrån vänster till höger. Dra snabbt åt höger med tre fingrar. Rulla vänster en sida. Dra snabbt uppåt med tre fingrar. Rulla ner en sida. Och så vidare. Så på det här sättet så kan ni träna de gesterna man använder sig av i VoiceOver. Men vi återkommer med gester och funktioner i VoiceOver. Nästa lektion.